den första filmen som jag har valt heter Hal the Maud och är regisserad av Hal Ashby. Och den kom 1971. Fast egentligen så kom den redan 1969 då den gavs ut första gången. Men då hade de inte några kritiker med sig. Den blev liksom en flopp. Ingen såg den, allting gick avståret. Men filmen är fantastisk. Så då gjorde de ett nytt försök, tror jag, ett eller två år senare. Och då blev det en klassiker som fick ett jättefint publikgenomslag. Och det tycker jag känns uppmuntrande. Att ibland är det inte filmen utan tiden som det är problem med. Och jag såg den första gången, tror jag var 18 i New York på typ filmforum eller något. Och blev så himla glad och berörd. Och den är helt fantastisk om en ung kille som vi mest intresserade av självmord. Men träffar en jättelevnadsglad 80-årig kvinna som lär honom att leva livet. Ja, den är fantastisk. Nästa film kom 1975. Det är Barry Lyndon och Stanley Kubrick. Vars filmer jag är väldigt förtjust i. Och den här gillar jag extra mycket. Den gick jättemycket med budget. Det är ett kostymdrama som utspelar sig på 1800-talet. Gick inte jättebra på bio heller, tror jag. Men den fick ju 4 Oscars. Och nu, 30 år senare, 40 år senare, så har den absolut spelat in sina pengar. Men det var mest på DVD. Så det är en framgångssaga. Men ibland i film gäller det att ha lite längre perspektiv än bara liksom biofönstret. Man måste kunna se att filmen har ett längre liv än så. Och det också tycker jag är kul med den här filmen. Den behövde mer tid. Och här är ännu en amerikansk film. Den kom 1984, Stranger Than Paradise. Jag minns att jag hyrde den som tonåring på Casablanca, en videoaffär på Sveavägen i Stockholm. Och blev väldigt glad av att se den. En vacker road movie. Ja, jag är inte helt säker på om den håller fortfarande. Det var länge sedan jag såg den. Men jag minns att den gjorde ett starkt intryck. Och jag vill jobba med film. Det såg väldigt lätt och ledigt ut. Men jag har lite fler filmer som jag inte har mer. Men Cassavetes är också en regissör som är väldigt inspirerande. Eftersom han gjorde sina filmer med väldigt lite små resurser. Och det är väldigt mycket liv i hans filmer. Men också Bo Widerberg jobbade också på ett sätt som gav mycket frihet till processen, verkade det som. Och det var inspirerande. Det finns så många bra filmer. Det är kul.